Nisse kommer jobba deltid hos oss här uppe på AIKs kontor och inom framförallt två områden. Det ena är ett område som är en nysatsning kan man väl säga inom AIK. Vi har haft ett antal CSR-projekt tidigare som klubben har jobbat med, men nu så tar vi ett grepp om en större verksamhet som vi har valt att kalla för AIK i samhället. Där Nisse kommer vara en viktig medspelare i det. Där vi kommer att utveckla vårt samhällsengagemang egentligen från AIKs sida. Bredvid det så kommer Nisse också ha en stor del hos det vi kallar för business to business, det vill säga samarbetet med våra sponsorer och partners. Och det passar också väldigt bra utifrån den utbildningen som Nisse läser parallellt på Cruyff Institute. Det här började väl någonstans för 2 år sedan skulle jag säga. Lite mer hårda diskussioner med Stefan då, Jonasson på kontoret. Jag var med på många nätverksträffar och började känna av ett intresse, gillade den miljön. Men samtidigt var det ingenting bestämt utan jag var ju fotbollsspelare då. Och då tillhör det ju att man ska göra några saker också som representerar. Det ska bli väldigt spännande att gå ut med det lite officiellt nu. Och verkligen börja på allvar också. Så det, och framförallt jobba jäkligt hårt och göra bra saker för AIK och för alla där ute. Så det ska bli väldigt spännande. Det ska bli hårt jobb men väldigt kul. Vänsterneve. Som foten.